Fredagen har vi byggt på ruinerna. EU. Finns det hela som grindkravaller? EU, jag är inte ditt kravallbarn. EU, du har värt oss att hålla dig stället för varandra. EU, ditt samarbete har som grindkringar. EU, för många är du baden och söka. EU, ditt samarbete är en tonårig fylla och leder på tonernas franska rike. EU, du betonar fria gränser som är samtidigt mycket för frihet för miljoner som aldrig kan föra över att forskningar. EU, ditt ekonomiska stöd, mycket för att försvara och kunna få nya EU, så vi får det följderna att hända överföretag skapade och spela på morgonen i Asien. Ando, EU är det ekonomiska rank för motståndet i belagning. EU, i dina ögon är jag en terrorist och redan avlyssnad. EU, du är ont och gott det. EU, folket är stött. EU, varför gränser kontinenter? EU, det är bara demokrati när det går som du vill. EU, vad ska den EU? EU, din fel är baserad på att inte tänka längre än näsan växer. EU, din illusion kan bara vara precis som sin härta under bodbeträdet. EU, din treenighet är kapitalet som maktöver Vatikanen. EU, då låter vi dig styras av gamla traditioner som dödar. EU, när ska du göra dig värdig dina tusen martyrer? EU, när ska du vara på det fattiga och barnen på flyktingen och kvinnornas sida? EU, när ska något annat än pengar vara viktigt för dig? EU, höj skatten och sänk kvoterna överallt. EU, du förstör vår förebyggande politik. EU, om din makt faktiskt var folklig hade gränserna varit raserade i öst och syd. EU, din makt kunde vara folkstyre. We'll be right back.
Facebook